Nu Anna, nu du akkurat vært til Sky om skapa til livet som du vil ha da. For at du er ferdig her Sky, hva helt om Sky? Alltså jag ska ju glädjevande och grunden till för till att här tror jag det är kommit till ta vi mot liv nu att det har bötterna vi är vuxna och flytta hemifrån. Jag har ett jobb som jag har insmar och det kan som man finner där om hette är det eller det har vi funnit där alltså det är det som jag vill. Vi är nöjt. Ja, så du funnit att du ska in här eller bekräfta att några spurningar som ja. Jag var som jag har arbetat vid själv. Ja. Jo, jag har alltid funnit det att du funnit några avsvittar helt du här för Sky någon. Ja, jag finner det inte mer alltså man lagt att säga att i NLP-skan så var i fjol. Det ser jag. Är det något du går vimmel och ör och hetta Sky eller absolut. Är NLP-skan. Och är det oansa hur så du oansa för det eller sälja typer du helt ganska funnit mest på för en sån Sky. Nej, jag hade ökt få lägga på sjön. Absolut. Ja. Tack för det gå Edna. Jo, tack för det.